Kör! Yes. Hej och välkomna till våran live-shopping här på Instagram. Och vi är live för andra gången. För andra gången. Yes. Är vi lite mer varma i kläderna den här gången? Vi är lite mer varma i kläderna. Tror du? Och idag ska vi prata om någonting som ligger i hjärtat, som vi älskar och som vi vet att ni älskar. Och det är våra espadriller. Våra espadriller. Ja, yes. Så vi ska prata om espadriller ikväll. Vi har tänkt visa lite highlights i kollektionen. Vi ska prata lite om vårt designtänk och processen. Och vi har även bjudit in Armando som kommer vara med lite senare. Och Armando är design, eller produktionschef för vår espadrillefabrik i Alicante i Spanien. Ja, men det är så roligt att han är med oss. Mm. Jättekul. Verkligen. Nej, men om vi ska börja med att presentera oss. Ja, jag heter Carolina. Jag heter Ophelia. Och Viktor här. Det är vi som driver företaget CC Shoes. Och yes. Vi grundades ju redan 1978 av min far, Claudio Caracciolo, och därav de två Sena. Och han är italienare och kommer från Taranto i Syditalien. Och man kan väl säga att han kom att bli en väldigt viktig del av den italienska skoimporten till Sverige. Mm. Och han har ju lagt ner extremt mycket tid och passion och kärlek. Och inte minst bra kontakter som idag lever vidare i mig och genom oss, yes, här på CC. Mm. Det är väl sedan 2016 ungefär som vi har styrt rodret, kan man säga. Och sedan dess har det hänt jättemycket här. Och vi gör allt det här med en väldigt tydlig vision. Och det är att vi vill göra det möjligt för alla att kunna uppleva handgjorda, riktiga, hantverksmässiga skor. Och då blir vårt uppdrag ganska naturligt att helt enkelt plocka de absolut främsta producenterna från Europa då, som gör den här skoproduktionen för hand. Samla deras produkter här på ett och samma ställe. Vi väljer liksom ut godbitarna ur deras kollektioner. Och så samlar vi det här och så gör vi det lättillgängligt för er. Mm. Och det är verkligen världens bästa skor som vi vill kunna erbjuda. Ja. Och ikväll ska vi prata om espadrille som sagt, och vi kommer ha ett erbjudande. ESP10 ger 10% rabatt på hela espadrillekollektionen i 24 timmar. ESP10. Så om man går in på webben, ja, och shoppar där och från espadrillerna, så är det den koden. Ja, och vi kommer ha en landningssida som heter ccshoes.se/live där alla skor kommer finnas som vi kommer prata om. Och skulle ni ha några frågor, funderingar om material, passform, vill se någonting på foten, så skriv en kommentar och ska vi göra det bästa för att visa. Och till så kanske vi kan svida om till någonting ni vill se på. Yes. Ja, men om vi ska köra igång. Ja, nu börjar vi. Ja, espadrillerna är ju verkligen en highlight för vår- och sommarsäsongen. Och inte just bara för kunderna, men även för oss att designa. Ja, det är en väldigt rolig designprocess. Och den ser väl lite annorlunda ut. Man kan väl säga att vi designar espadrillerna i två etapper. Mm. Så första etappen är faktiskt att Armando med inköpsteam kommer till oss i Stockholm. Och vi tittar på färger, vi tittar på modeller, vi kommer med önskemål. Vi gör en första brief av hur vi vill att kollektionen ska se ut med honom. Mm. Och sen möter vi faktiskt upp i Italien och slutför kollektionen där. Ja, precis. Med alla våra önskemål och med hjälp av teamet i Spanien. Ja, och sätter liksom den kollektionen som ses här i butik online just nu. Mm. Och när vi designar kollektionerna så tänker vi alltid lite med trend. Vi försöker väva in trender i espadrillerna samtidigt som att vi har ett långsiktigt tänk med våra klassiker. Att det ska finnas en röd tråd med lite mer långsiktig design och även det med trendskorna, att det ska finnas även där ett långsiktigt tänk. Vi har ju en riktigt bra grund som vi vet går hem och som vi vet att ni älskar. Och sen så väver vi in lite av de här trenderna som man ser. Precis, och om vi ska börja med att prata om klassiker så måste vi visa Monaco 184. Ja. En riktig trotjänare som vi har haft nu i säkert 5-6 säsonger. Tänker man på espadriller så tänker man väl ungefär på någonting sånt här. Mm. Och vi gör ju våra espadriller på en riktig sån här repebottensula. Så den fransar inte och den håller verkligen formen. Och den är extremt skön också med den här vadderingen i. Ja, en sån här klockren sko som funkar till alla kläder. Kommer den här fina beige färgen också. Och nytt för säsongen just i Monaco är det här guldiga nappan som är så fin.
Men om vi ändå är inne och pratar lite på klassiska upper, så ska vi ändå nämna också Badalona 019 som är på samma upper som Monaco, men på en 3 cm platåsula. Så vill man ha någonting lite coolare men ändå den här tidlösa uppen, så är det här en bra man sko. Man får ju ett lite högre steg där, och sen så är det ju en liten tjockare sula, så att dämpningen är ju också otroligt. Den är så mjuk. Ja, det blir ju just det med den här lilla platåsulan, att man kommer upp lite och det är ju väldigt bekvämt. Och vi har ju också den i vår klassiska beige mocka som är så så fin. Det blir lite mjukare med mockan, och sen nytt för säsongen är det här beige skinnet. Och den där har ju verkligen blivit jättepopulär, den beige här. Jätteomtyckt. Så den ska man inte vänta med. Nej, och det här känns som en väldigt typisk färg för kollektionen. Mm. Att kollektionen i år går i väldigt jordnära toner. Ja, det är inga starka färger i år som vi ser. Det är kanske lite det här guld- och silverinslagen, men annars är det väldigt jordnära toner som vi har jobbat med den här säsongen. Ja, så mycket beige då, med lite naturfärgat. Mm. Väldigt mycket fint. Ja, och har du anslutit någon ny till Liden, så kan vi säga att koden ESP10 ger 10% rabatt på hela Espadrille-kollektionen i 24 timmar. Men om vi ska prata lite om trender då. Ja. Vad ser vi för trender? Vad ser vi för trender? Ja, vi försöker jobba mycket med, när vi gör kollektionerna, att se till, när vi gör resten av skokollektionen som vi har här på CC Shoes, vad ser vi för trender, och vi försöker jobba in dem i Espadrille-kollektionen. Och de trenderna vi ser är ju framförallt vadderade remmar, vi ser knutar. Ja. Och vi ser... Den kapade ton. Ja. Ja, och ett väldigt tydligt exempel, det är den vi har på dig just nu, Karolina. Ja. Det här är ju en stor favorit här. Och det här är faktiskt en ny modell som vi har tagit in. Och här ser man ju alla de här elementen. Man ser den kapade ton. Man ser de här mjuka vadderade remmarna som är så sköna. Och knuten då. Mm. Och den här sulan, det är inte den allra högsta sulan vi har, utan det är den här mellansulan som är så bekväm och skön. Och den här kan man ju verkligen klacka upp sig med när man vill gå på fest, sommarfesten. Man åker utomlands och strosar runt på gatorna, kullerstenar och allt sånt där, som man inte behöver kanske ha en pums med en... När man har lite trötta, varma sommarfötter så är de här så... Man går ju väldigt stadigt i de här, och vi har även den i den här fina beige skinnet. Här kan man se sulan lite bättre, att det inte är den här helt typiska Espadrille-sulan, utan den har lite mönster i sig, vilket är väldigt snyggt. Väldigt fin modell, och den här har ju verkligen blivit en riktig pärla i kollektionen väldigt snabbt. En modell som vi väl tänkte skulle vara bara den här säsongen, men som blivit så omtyckt att vi ser att den här kommer leva flera säsonger till. Ja, den här kommer vi garanterat fortsätta med, och kanske dyker den upp i en ny färg. Det vet man aldrig. Det, man aldrig. Det är det som är lite spännande. Ja. Och om vi ska gå över till en riktig trotjänare. Ja, men herregud, då måste vi prata om den skon vi säljer absolut mest av. Ja. Det är ju Blaine's 5x6, och den har jag på mig just nu. Den perfekta, lite högre sommarskon, om man vill ha lite mer klack på sig men ändå känna sig väldigt bekväm. Kullersten, gräs, grus, det är liksom inget problem i en sån här sko. Och ja, det är ju verkligen en riktig ikon i sortimentet den här. Det är den vi säljer absolut mest av. Väldigt bekväm, och även om de har lite högre klack. Och den här har vi jobbat med många säsonger, och vi tröttnar inte på den. Nej. Och ni tröttnar inte på den. Och den är verkligen den perfekta klackskon om man vill klacka upp sig lite. Ja, och den finns också i den här fina svarta mockan. Svart och beige mocka är ju verkligen våra staples för den här modellen. Vi kanske kan berätta en liten hemlighet också när det kommer just till Blaine's. Ska vi göra det? Ska vi spoila? Ja, kanske vi ska spoila. Och det är ju faktiskt att i början av juni kommer det komma en ny färg på den här modellen. Ja, och det är ju faktiskt på eran begäran. Vi har ju haft kunder som har köpt de här både beige och svart och har frågat efter den här färgen. Så att nu har vi äntligen övertalat Armando här att producera en till färg åt oss. Vi kan ju spoila lite att det är... I lite den här färgen. Konjaksfärgen. Kommer bli så, så fin. Ja. Och när vi ändå är inne och pratar om lite klackar, så ska vi även nämna om en Palamos 703. Vilket även den har blivit en riktig staple i vårt Espadrille-sortiment nu senaste säsongerna. Och det är den här väldigt söta lilla slingbacken med öppen tå. Super, super fin.
Ja, den ger ju liksom ett litet sötare intryck. Ja. Och den har ju också den här lite mellanklackhöjden. Och så har den även en den här slingbacken bak. Har en skön liten så här resår på sidan. Så den sitter på väldigt skönt. Den glider liksom inte av. Och det här är också, tycker jag, en väldigt fin sommarsko om man vill gå på någon liten fest eller studentmottagning eller ja. Om man känner sig lite mer fin och kommer upp lite på klack men ändå väldigt bekväm. Och som vi sa, när vi jobbar med de här staplesarna i kollektionen så ibland kommer in lite nya varianter, ja. Lite nya färger eller material. Och just för den här modellen så har vi valt att ta in ett lite mer roligt material. Så det här är ett ormpressat kalvskinn som är lite ja, med vit, grå, silver, melerat. Jättesnygg. En riktigt bra sko för sommaren. Ja, verkligen. Ja, och vi har ju även tänkt att berätta lite om hur espadrillerna blir gjorda. Mm. Och hur det ser ut i fabriken och processen bakom de här väldigt fina skorna. För det är handgjorda skor och de görs i Alicante i Spanien. Mm. Och vi har därför tänkt bjuda in Armando som är då produktionschef i fabriken. Ja, och honom har vi ju mycket kontakt med genom hela året. Så ja. Vi arbetar ju väldigt nära honom när vi gör vår espadrillkollektion. Precis. Och vi ska se om tekniken är med oss. Ja, så vi kan få med Armando direkt från och prata lite. Se om han kommer in. Där. Det känns så kul att kunna visa lite behind the scenes hur skorna är gjorda. För det är en väldigt lång process och det är en fantastisk produktion bakom skorna. Mm. Så att få visa lite ja, men behind the scenes och höra lite Armandos tänk och hur det ser ut en dag i fabriken. Ska se om vi lyckas upp på honom. Här på liven. Ja men nu, titta. Hej. Hello. Hello everyone. Hello everyone. Do you hear me? Do you hear me? Just gonna adjust the volume a little bit here. See if we can hear each other. I hear you perfectly. Yeah, great. It's so great to have you here. As we said, we're talking about espadrilles tonight. And our customers love your espadrilles and we love your espadrilles and we love Thank working you so with much. You guys. And we just wanted to know, like, what's the secret behind your amazing espadrilles? What makes them so special? Well, I cannot give you the 100% secret because otherwise I will be out of business. You know what I mean? Yeah. So I'm kidding. You know, basically, number one is passion. Yeah. Arcana, in the factory, we've been making espadrilles for more than 30 years. So it's a lot of experience and a lot of knowledge that we put into the espadrille making after so many years doing the same type of product. Now, of course, we have been collaborating together, you know, sharing ideas, concepts, sketching together. And, of course, you did a great presentation of the product, you know. Yeah. Another thing besides the experience is the materials that we use. Basically, we're focusing on using only European suppliers for the leathers, for the shoe components, for the lining. Everything is real top quality. You know, the best of the best. If, you know, any of your consumer touch and feel the product, you will realize that everything is soft, everything is very thin. So when you are wearing the espadrille, you really feel a really nice comfort feeling on it. You know what you I mean? Can so feel that when you like feel the espadrilles and when you try them on, it's just such a beautiful product. Exactly. And we wanted to know more, like, what does a normal day at your factory look like? Normal day, but this is non-stopping. you know, today I'm in the showroom that we have in Alicante. The factory is located 1 hour away from Alicante. We are located in the southeast of Spain. It's an area called Caravaca. That's where we have the factory. And, you know, it's a little bit crazy because, you know, the production is 8 hours per day. But the office and the creative office is always working. You know, we're always receiving suppliers, customers that, you know, we are working together. So it's non-stop. It's our ongoing, you know, work during the day. So, but we love it. We enjoy making shoes, you know. We don't understand this shoe without putting passion in it. You know, in this business, we put a lot of passion. We put a lot of hours and thinking, you know, how to innovate and to do new things. Because every season is a new challenge. Every 6 months, we need to come up with new ideas, with new constructions, with new outsoles, new materials. So,
you know, this is a 24 hours job. You know. Yeah, and I wanted to talk about that. In 2021, you launched a new project with your outsoles and the lining of the espadrilles. Do you want to tell us more about it? Well, one thing that we have to understand is the espadrilles is probably the most natural shoe that you can find in the fashion business. Yeah. The reason of that is, you know, all the outsoles that you can see in the espadrille are made out of a natural fiber called jute, which is something natural. It's something that comes from, you know, from the countryside. It's totally done by hand. You know, the hand stitching, the shoes are fully hand stitching, 360 degrees, fully hand stitched. We do band by one. Later on, you can share one video that I send you with the users so they can understand. So now what we are putting our focus is to become more sustainable, not only in the nature of the product, but also on the components that we're using. So starting now, we have this project that is being approved by the European Union to support us to become more eco-friendly, more green, and more sustainable in all the stages of the factory. So starting now, as I told you before, all the components and leather suppliers are approved by this international Audi company called International Leather Group. Yeah. That group certifies that all the materials that we're using are, you know, perfectly done. The lining that we're using in the interior of the shoe is metal-free, doesn't produce any allergy, doesn't cause any problem on the foot. So it's, you know, soft and also important. Another important thing about the project, and of course this is something that is evolving into more things, is the mix of natural rubber, recycled rubber, with rice husk. We patent this new recycled rubber that we are using to vulcanize the outsoles. You know, so the outer part of the shoe is made out of recycled rubber and rice husk. So this is something a little bit unique about the way we do our shoes. And, you know, this is important. We have to take care about the environment. And, you know, anything that we're putting into the product have to be 100%, you know. Yeah, and the outsole, eco-friendly, we have them here too. It's such a beautiful product, like the rice and the rubber. It's such a beautiful shoe. It's not just great for the environment and so great. It's just, it's a beautiful shoe. It's a beautiful sole. So the idea there is we are putting a natural product, you know, into the rubber to avoid, you know, to use less rubber and more natural products such as the rice. Maybe in the future we can put coffee grounds. In the future, later on, we can mix with cork. So this is a new way of mixing the rubber with a natural touch on it. You know what I mean? And that's why we love working with you guys. It's such beautiful shoes and it's great production. And yeah, you just think everything through. And it's been great having you here with us. Thank you so much. Thank you for your time. And I have to say thank you for your time. And thank you for, you know, for this opportunity of talking about espadrilles and the job that you're doing over there. That you are, you know, one of the best espadrille ambassador. that we have, that probably we have. So, with us. Thank you. Take care. Keep working hard. Thank you. You too. Take care. Bye. Good luck. Ja, men om vi då. Så kul att Armando ville vara med och prata. Och det är verkligen roligt att ni får se det här hela, eller få en liten förståelse för hela processen. Ja, som är otroligt. Ja, och det är så himla kul för Armando är också en så himla stor del av när vi skapar kollektionen. Vi jobbar ju väldigt nära med honom. Ja, under hela året. Ja, och fabriken är så otroligt rolig. De ligger i framkant med allt. Ja, precis. Men om vi ska prata om lite nya styles för året. Jag har ju svidat om här. Ja. Den här är ju väldigt snygg. Det är en modell vi har haft lite tidigare. Ja, men precis. Den här är ju lite sportigare. Och den tycker jag är ganska fin att man bryter av något sånt här lite gulligare än någon kjol under klänningen med den här lite sportigare varianten. Och den här hade vi ju förra säsongen också. Ja. Och om man inte gillar det här bara stoppa i foten och känner att man kanske åker runt lite så har vi ju satt den här elastiska bandet på. Så den sitter verkligen stadigt på. Man kan verkligen gå långt i den här. Ja.
Men det är så här, världens skönaste sommarsko. Det blir inga skavsår. Nej, kan man säga. Det är noll skavsår på den här. Och när vi ändå är inne och pratar lite om, så här, om en ny modell också som är lite sportigare och har lite samma element. Här kan man också se lite vadderade remmar, vilket är en av trenderna vi ser för säsongen. En väldigt skön sko att bara glida i om man har en snyggare klänning eller bara på shorts. Ja, den är också den här lite sportigare. Ja. Och sen har vi en ny färg på den skon jag har på mig. Och den har vi gjort i år i beige skinn. Och så blir jag väldigt, väldigt fin. Också med det här sköna elastiska bandet bak. Och mjukt, mjukt, mjukt här. Ja. Sitter väldigt bra. Ja. Och sen nu är vi inne och pratade lite på trender. Även en trend vi såg ganska mycket när vi skapade kollektionen vår och sommar 2021. Det var ju lite de här mer naturliga, stråliknande materialen. Och här har vi hittat ett i lite bass nästan. Ja, det är lite stråliknande. Lite strån annan struktur på. Väldigt fin. Och den här är lite annorlunda från de andra espadrillerna vi har formmässigt. Mm. Den här är lite nättare, lite mer elegant i lästen. Så den är väldigt, väldigt fin till om man kör eller klänning eller om man känner sig lite dressad. Och vi har ju redan fått lite indikationer på att ni tycker om den här. För den har redan börjat sälja väldigt bra. Ja. Så den är ju lite den här bohemiskt lyxiga. Men den är väldigt fin när man har kanske en liten ljusare byxor eller som ett litet set. Så blir det väldigt trevlig på. Ja, men och snyggt om man har någonting lite typ som du vill göra. Någonting svart eller vitt att man kör om en liten neutral sko. Men ändå inte så här, det är ingen färg men det är ändå lite någonting annat än svart. Ja, en annan struktur på helt enkelt. Vilket är väldigt snyggt. Sen hade snyggt. Vi tänkt, ja, sen har vi tänkt prata om en modell som faktiskt är helt slut. Vi har den inte här. Nej! Så det är en väldigt fin glittrig liten sak som kommer. Man kan, jag börjar jobba med pre-order. Jag tänkte skicka över till Victor och prata om pre-orders. Exakt. Har vi tänkt. Varsågod. Ja. Och den modellen, den är ganska, den ser man om man går in bland espadrillerna så är den en glittrig espadrill med en hybridsula som är vit. Men det här med pre-orders, det är någonting som vi har börjat jobba med nu på sistone. Och det är väl, kan man säga, lite så som det kommer se ut mer framöver. Det går ut på att man helt enkelt kan köpa skor som inte finns i lager just nu. Dels är det sånt som har varit väldigt populärt, som säljer slut, som vi beställer om och fyller på. Och då kan man lägga en order och liksom försäkra sig om att få sin storlek. Men sen kommer vi också att börja presentera kommande modeller och kommande kollektioner. Så att snart kommer ni börja se höstmodellerna publiceras för pre-order. Vilket betyder att man helt enkelt kan lägga en order och säkra sin storlek. För allting kommer ju i limiterade batches att produceras ju på vår beställning. Och det går också lite hand i hand med det här med hållbarhet som vi pratar om och som Armando pratar om. Just det här sättet att handla och att lägga orders, pre-orders, gör att vi kan planera våra köp mycket bättre, vilket motverkar överproduktion. För just överproduktion, det är det sista som modevärlden behöver. Därför kan vi planera det mycket bättre och få ett bättre orderflöde. Och när det kommer till just hållbarhet så jobbar vi ju med det på många andra sätt också. Allt ifrån vår emballering av e-handelspaket till exempel. Och sen så klimatkompenserar vi alla våra fraktsätt, även globalt så är allting klimatkompenserat. Och sen hur vi jobbar med olika material- och tillverkningsprocesser och sådär. Så det var det om det kapitlet. Men nu ska jag visa er lite herrespadriller. Och det är nämligen så här att fabriken har inte producerat herrespadriller förrän den här säsongen. Och det är vi väldigt glada för. Vi har verkligen legat på för att få till det. Och nu äntligen så har vi fått våra herrmodeller. Och jag ska börja med att visa liksom klassiken. Och det här är ju den typiska espadrillen som då även finns en motsvarighet på damsidan. Så här ser den ut. Superklassisk. Den finns dels i svart kalvskinn och sen finns den i mocka då på det här sättet. Sen har vi en variant som är lite mer casual med snörning. Konjaksfärgad och svart, lite mer liksom casual och linnebyxor kan vara snyggt till i sommar. Och sen har vi lyxvarianten i vitt kalvskinn med en liten loafer-lös på det sättet. Det kan vara jättesnygg att ha till en ljus kostym eller någonting sånt i sommar. Det var det. De här espadrillerna. Nu över till er igen. Ja, yes. Vi har en överraskning. Vi hittade ju faktiskt en av våra privata espadriller som vi skulle prata om.
som man kan förbeställa. Ja, och det är den här. Glitter 200. Och den går att lägga beställning på redan nu som en pre-order. Mm. Den är helt slut. Men kommer snart igen. Ja. Och vi har svidat om. Ja, vi har svidat om. Ja, vi har byggt på fattorna. Nu kör vi lite mer färg. Vi tänkte avsluta med det. Det är alltid härligt att ha lite färg på fattorna. Ja, och det här är väl en av de få modellerna som faktiskt har lite av det här färginslagen. Ja. Och vad har jag för någon då? Jo, jag har den här... 3054 heter den där. Precis. Ska vi se om man ser. Konjaksfärgad med den här gudd-detaljflätningen i. Den är ju också på den här mellanhöga klacken. Väldigt fin. Jättebekväm. Ja, och jättebekväm om man har en liten sommarklänning eller sommar på någon fest. Och det roliga med den här modellen var att den var ju tänkt som en... Ja, men det skulle bara vara säsongen vår sommar 2020. Ja. Men den var så omtyckt och vi kunde fråga om den. Så den är faktiskt tillbaka nu även för 2021. Ja, och det är ju exakt de tre färgerna som vi hade förra säsongen som ni har frågat efter, så de är tillbaka igen. Ja, jag har på mig den petroleumblåa som är väldigt tjusig. Med lite silver. Ja, med lite silverdetaljer. Det är ju väldigt fint om man har någonting väldigt neutralt på sig, att man kör lite färg på foten. Mm. Och så har vi även den här rosa rosé. Den där är jättefin. Jättesöt. Fina små skolor. Nu, tiden går så fort när man har roligt. Ja. Yes. Vi måste nästan börja avrunda. Ja, det börjar bli dags. Ja. Och så glöm inte att koden ESP10 ger 10% på alla ESP-adriller i 24 timmar. Alla skor vi har pratat om finns på landningssidan ccshoes.se/live där man kan se alla och hoppa. Och skulle ni ha några fler frågor eller undra någonting så kan man skriva på Instagram eller mejla så ska vi svara. Och vi, yes. Och vi kommer ju göra fler livesändningar och bästa sättet att hålla koll på oss är ju faktiskt på Instagram. Ja. På våra nyhetsbrev också. Och där får man även inbjuda dem till det här. Mm. Det kommer hända massa kul i framtiden. Någon snar framtid. Yes. Så vi kommer ses snart igen. Det gör vi. Vi måste avsluta nu. Ja, sen kommer ju den här sändningen kommer ju publiceras. Ja. Så man också kan titta på den igen. Yes. Mm. Yes. Men vi får tacka för oss. Ja, och tack för att ni var med oss här på CC Shoes. Och tack för att ni tittade. Hej då! Ses vi nästa gång!